jaha, så stormar det runt Facebook igen. I natt har en ny sån här Facebook-historia exploderat. Den här gången så handlar det om att man kunde sälja annonser riktade mot judehatare. Och man kunde gå in i kategorilistan där på vilka man skulle rikta sin annons till. Och så kunde man hitta how to burn Jews och en massa andra förkastliga saker. Det är bortplockat nu, men stormen är ändå kvar. Och det här är inget försvarstal till Facebook. De kan försvara sig själva alldeles utmärkt. Men det är ett försvarstal till automationen. Och att vi kanske måste ge, vad ska man säga, lite mer eftertanke till vad alla de här automatiska algoritmerna ställer till med ibland. Så här. Vem som helst kan gå in på Facebook. Ni kan gå till facebook.com/ads och använda deras annonsverktyg och skapa egna annonser och rikta dem till väldigt specifika målgrupper. Det är ett fantastiskt verktyg för annonsörer där jag till exempel kan välja att jag vill rikta mig till män över 50 år på nedre Manhattan som jobbar på Starbucks och som gillar att dansa, och så kan jag hitta någon att gå ut och dansa med. Dåligt exempel kanske, men ni fattar. Och många av de här kategorierna som man kan rikta sina annonser till, de är väldigt så traditionella och demografiska. Man, kvinna, övrigt, åldersgrupper, yrke, utbildning. Och så finns det då ett fält som handlar om intresse. Och det här fältet som handlar om intresse, det är alltså automatiskt genererat baserat på vad folk har skrivit på Facebook att de är intresserade av. Så att om jag till exempel är intresserad av flugfiske och den kategorin inte fanns från början, så när jag och mina flugfiskekompisar har valt den kategorin som vårt intresse, då kommer den automatiskt att uppstå i annonsverktyget också. Och det är ju precis det som har hänt här. Ett gäng begåtta, korkade, knepiga människor har valt att som intresse skriva in judehatare. Och därför så dyker det upp i andra änden också. Och det här, jag bara menar att vi behöver ibland sänka tempot lite grann. Den här artikeln, den kommer från ProPublica som är en alldeles utmärkt, ett utmärkt journalisthus. Ni kan kolla på dem också för att se hur räddningen för mediebranschen kanske skulle kunna se ut. Anyway, ProPublica gör jättebra grejer. Och det är inte konstigt att en journalist liksom poppar upp och gör en grej av det här. För det är ju säljande rubriker, eller hur? Men vi som tar emot det här och vi som läser det här, vi måste starta hjärnan. När det liksom står i artikeln att det här är ett helt automatiskt system, så måste vi tänka, ja, då finns det ju en förklaring till att det blev som det blev. Och jag säger inte att vi liksom ska låta det här ligga kvar. Jag tycker Facebook gör rätt som i efterhand går in och plockar bort det. Även om det kanske vore intressant att kunna rikta annonser specifikt till de människorna som är så hatiska och märkliga att de definierar sig själv som judehatare. Vi kanske hade kunnat nå fram till dem ett lite mer kärleksfullt budskap. Men anyway, jag förstår att kategorierna måste bort. Facebook rensar bort i efterhand. Och därmed så har vi liksom slutet den här loopen. Det som är viktigt att vi tänker på här, det är att det är ju inte så att det sitter en människa på Facebook och aktivt väljer att definiera en kategori, alltså en av deras anställda där på annonsavdelningen, och aktivt definierar en kategori som heter judehatare. Det var så det funkade förr i de systemen som många av oss är uppväxta med. Skulle det dyka upp en kategori och välja på, så var någon tvungen att plocka fram och liksom skriva in den kategorin och säga det här. Men nu skapas det automatiskt. Och så min vädjan idag, det är bara liksom så, alldeles oavsett om det handlar om Facebook eller något annat. När saker och ting är automatiska, så måste vi ha lite, vi måste ge algoritmerna lite slack. Vi måste ge algoritmerna och de automatiska klustringarna lite tillåtelse att göra fel också. Okej? Då övar vi på det idag.